Hundvalpen, puppy pose, det är en variant av hunden. Så den utgår från hundpositionen. Så ställ dig i nedåtgående stående hund. Och sen kommer man ner på knä istället. Som det låter på namnet så är det då en mindre version av hunden. Sen kommer du ner på armbågarna. Och så tänker du att du svankar och verkligen skjuter svanskotan och sittbenen upp mot taket. Precis som när du gör en hund. Och sen lägger du i armbågarna. Sätter du upp händerna bakom din nacke och lägger i pannan i mattan. Och dra bak. Hela bröstkorgen bak mot låren. Och känn att det sträcker på undersidan av armen, på triceps alltså. Och på framsidan av bröstkorgen sträcker det. Och andas. Så det här är ett steg som man kan göra hunden. Och håller igång andetaget. Fortsätt andas. Och sen kommer det ut. Puppy pose.